Ja, det var ett bra avslut. Det är precis vad som kommer att hända. Att vi kommer behöva ta väldigt tuffa beslut och vi kommer behöva prioritera. Och det blir mindre och mindre pengar. Mindre och mindre reformutrymme. Och det här hänger ihop med den förda politiken. Och vi från Örebropartiet har ju presenterat konkreta alternativ på vad man skulle kunna göra istället. Men återigen, när vi lägger fram förslag om att så som där vi även har Vänsterpartiet med oss uppenbarligen då, att vi kan sänka politikerlönerna. Även om man inte röstade för det så långt som vi ville gå då i januari när vi la ett skarpt förslag om det, så är det fint att ni är för det nu. Eller som Moderaterna föreslår, att man kan kanske skulle inte vara för kulturkvarteret. Det är också intressant för övrigt att ni ställer dem mot varandra. Alltså Örebropartiet, vi är ju emot både och. Både höga politikerlöner och kulturkvarter. Mer för rösten helt enkelt. För det här är ju vad som kommer hända. Det kommer bli mer och mer nedskärningar på välfärden. Men det måste inte bli det. Och det är värt att säga, det här är ingen naturlag. Alltså det här är ju medvetna beslut. Det här handlar ju om en attityd. Anledningen till varför man skrattar när Örebropartiet säger att vi kan sälja ut konst, det är för man tycker att det är så himla konstigt, för man har aldrig hört det förut. Hur kan man föreslå något sånt? Va? Ska vi behöva betala vårt fika själva? Som om vi skulle vara någon jävla undersköterska? Eller som om vi skulle vara någon lärare? Det går ju inte. Sänka våra löner? Nej. Det är ju den här attityden. Det här där man fnyser upp med näsan i vädret och så säger man, det är ju populism. Ja, men låt det vara populism då. Jag vill inte göra något problem med att säga att, ja men okej, då är jag populist då. Kan vi ställa de två alternativ mot varandra? Här kan vi dra ner pengar på. Vi kan spara in 8 miljoner på hemspråksundervisning. Vi kan dra in 7,2 miljoner på minska bidrag till länsmusik och länsteater. Vi kan ompröva Örebro-kompaniet med 4 miljoner. Vi kan bespara på migrantboende med 4 miljoner. Vi kan minska konsultkostnader med 15 miljoner. Vi kan halvera kommunalreservationen för cirka 10 miljoner. Vi kan dra in politikers gratisfika för 300 000. Vi kan dra ner på oförutsedda kostnader i KS för 12 miljoner. Oförutsedda kostnader i KSU för 1,6 miljoner. Vi kan slopa 1%-regeln för, ja det vet man ju inte riktigt för det har ni ingen kontroll på. Men ja, i alla fall 4 till 19 miljoner där då, om vi ska titta till investeringsprogrammet. Vi kan köra en utförsäljning av bestående konstbestånd på 40 miljoner. Vi kan sänka de högst avlönade chefernas löner med 15,8 miljoner. Vi kan justera cheftjänsternas löneökningstakt för 4,4 miljoner. Minskade lokalhyror, ja det är 5 miljoner. Tolktjänster kan vi dra ner på för 3 miljoner. Konferens och representation, 3 miljoner. Besparing kommunikatörer, 15 miljoner. Besparing på värdegrundsdiplom och ideologipräster och allt det här som ni springer runt och ska HBTQ-certifiera halva kommunen. Kan vi också spara in pengar på. Men nu gäller ju det här. Det är ju det som är så intressant. Att det blir alltid välfärden som ska ta smällen när ni ska spara pengar. Det är ju det som är motsättningen. Ni tycker ju inte att de är riktiga människor. Det gör ingenting. Och så står ni här och fnyser om populister. Om 2 till 6 stycken kommunalråd halverar sin lön. Då kan vi behålla högkostnadsskyddet. Jag kan säga det redan nu. Jag kan halvera min lön. Jag ställer mig här och säger det. Jag kan halvera min lön. För att kunna finansiera det här. Är det någon annan kommunalråd som är beredd att göra det? Ingen kommunalråd? Inte Vänsterpartiet? Nej? Okej. Men jag kan göra det i alla fall. För jag menar allvar med det här. För mig spelar det här roll.